Jag har vunnit en major, vilket är ett av de största mästerskapen inom golfen. Vi har bara 5 majors under året. Så jag vann den första majorn i år under kalenderåret, månadsskiftet mars-april. Och jag är den 6:e svenska tjejen att göra det genom tiderna. Och det var också min första professionella vinst, så att lyckas göra det i ett så stort mästerskap gör det extra speciellt. Stort. Alltså när jag tänker på att liksom ha vuxit upp här under de här förhållandena, jag menar det är inga optimala golfförhållanden, och lyckas ta mig till liksom den största scenen i golfvärlden på LPGA-touren i USA och också att kunna vinna ett av de största mästerskapen där. Det är otroligt speciellt, och det visas här när jag kommer hem idag till Bonnes golfklubb och liksom jag ser alla de här ansiktena som jag har sett sen jag var jätteliten och sprang runt här hemma, och alla är här ute och uppmärksammar mig idag. Det betyder otroligt mycket. Men den var mitt emellan de här två. Ja, det. Jag var faktiskt förvånad över hur cool jag var. Att jag inte var mer nervös. Jag var bara så inställd på, liksom jag hade en uppgift framför mig kände jag mig som. Och jag hade ett sånt otroligt lugn till mig själv hela veckan. Så det var inte förrän ett par timmar efter jag hade vunnit och efter jag hade gjort allting med media som jag behövde göra direkt efter min vinst. Så kom jag tillbaka till mitt hotellrum och då fick jag faktiskt ståpäls. För då sjönk det in för första gången liksom vad jag precis hade lyckats göra. Så det, ja, och det är nog ganska många gånger sedan dess som jag har verkligen fått det där ögonblicket också. Gjorde jag verkligen det där? Så det känns fortfarande otroligt coolt för mig också. Jag fick alla 4 dagarnas tv-sändning plus jag fick ju gå in till 5:e dag också måndag för att vinna där i särspel. Så jag fick allt det skickat till mig från Golf Channel i USA. Jag har suttit och kollat på, jag satt och kollat på upplösningen på måndagen bara några veckor efter jag vann. Och det var så roligt för jag var jättenervös när jag kollade på det. Och även fast jag visste hur det slutade. Men det är något som alltid kommer kännas otroligt speciellt att titta på. Och vi tar ju tillfället i akt en sån här dag när du har kunnat lagt tid på att vara här. Och det är väldigt betydelsefullt att du är här. Men framförallt vill jag säga ett stort grattis från Bonnes kommun till din stora prestation som du gjorde i april. Ja, lycka till framåt på din karriärväg. Och grattis. Ja. Lycka till på resan. Tack så mycket. Ja. Tack så jättemycket till alla som har kommit ut hit idag. Jag vet att det är mitt i semestertider och stranden lockar förmodligen mera än golfbanan för många. Men det betyder jättemycket för mig att veta att ni alla finns här på hemmaplan. När jag är där ute runt om i världen. Och jag vill bara tacka alla så jättemycket.